Finns det något mer perfekt spel än Tetris? Bortsett från när man börjar med ett S-block, då är det inte perfekt. Och egentligen suger Game Boy Tetris. För den mest perfekta Tetris-versionen, se Tetris Effect, för det är typ som Luminous fast tråkigare. När Alexey Pajitnov utvecklade Tetris var hans utgångsfråga, vad är ett spel som utomjordingar skulle kunna göra? Så här är det, Tetris är perfekt för att det inte är same game och för att matcha former är ett mer puristiskt problemlösande än färger eller binära värld. Vänta. Picross är det perfekta pusselspelet där du kan spelas på papper och penna och därför inte bundet till avancerad rekreationell hårdvara. Det är värre än ett ilandsgrej att ens spela digitala pusselspel. Tror du verkligen att Chukchi-folket spelade i Tetris under kalla kriget? Om det hade något varit Picross. Eftersom kravet för att utveckla det mest perfekta pusselspelet handlar om att bara vara den som gjorde något först, leds vi osökt till att korsord är det mest perfekta pusselspelet. Men ska vi hålla oss rent strikt i digital media så är det väl Sockoban, antar jag. Fast det här med att putta lådor lägger sig inte närmast universums mest grundläggande beståndsdelar. Det är inte Dr. Marios mikroorganismer eller Palamedes tärningar. Även om vissa nördar skulle argumentera för att en sexsidig tärning är det mest simpla universum. Inte heller eviga konstanter som Yoshi's Cookie där förutsättningen att bakverk är gott behöver vara intakt. Vi kan inte ens peka på den primordiala kaos från innan Big Bang som presenteras i Sonic Erasers. Nej, det mest perfekta pusselspelet är uppenbarligen Nontanto Ishu Kurikuri Puzzle eftersom de baserar sig helt på kontrast. Om förändring är konstant är det såklart också det mest universella koncept vi kan presentera inom ett pusselkontext. En levande fisk eller ett skelett, ett äpple eller ett skrutt. Fakt Tetris med sina jävla former tror att en blind utomjorden från Sigma Alpha Centauri 15B78 som helt navigerar via lukt kommer förstå Tetris. För vårt interstellära möte måste vi som kulturell kommitté förstå att framsidan eller baksidan av en groda är vad som faktiskt kommer resonera för alla varelser i hela universum. Jag menar, det är ju onekligt oundvikligt att det värde vi tillskriver pusselspel ligger helt på vilket vi kan tänka oss att främmande kulturer skulle kunna skapa oberoende. Även om det via redan existerande kulturell kontext går att påvisa att vilket annat tidigt pusselspel som helst hade kunnat lägga grunden och att vi bara är partiska till Tetris just för att vi har en kulturell koppling till det. Är det inte världens mest narcissistiska självgodhet att förutsätta att något är matematiskt perfekt bara för att vi kom på det? Som om ingen främmande kultur bara kan peka på gamla Tetris och fråga var hållfunktionen finns. Tänk när någon stackare på 90-talet flyttas fram till år 2019 och inser att Tetris inte är perfekt om man inte kan köra med 99 spelare. För egentligen är ju Puyo Puyo Tetris rent sakligt ett bättre och mer perfekt spel än bas Tetris. För att du får mer Puyo Puyo också. Tänk om jag tycker Puyo Puyo är roligare. Shit, tänk om Puyo Puyo är det mest perfekta pusselspelet. Om vi utgick från japansk kultur hade du lika gärna kunnat påstå det som det verkar vara heter än Tetris där borta. Fattar ni, vi kommer som värsta diplomaterna till Japan och bara Tetris, skip pusselspel, skip röda torget, skip perfekt, skip och de garvar under vad alla wifi-figurer finns. Och för den delen, ska vi bara analysera opinion av hur pusselhierarki fungerar, så finns inte ens Puyo Puyo. Egentligen heter det Dr. Robotniks Mean Bean Machine och en slapkopia av Dr. Mario, och även fast det är jätteroligt är det inte lika bra som Tetris Attack. Och absolut inte värt fullpris, för fan alltså, jag måste lägga 600 kronor på det här spelet, jag klarar på 2 dagar, men om ni ens föreslår att något som är perfekt och håller över 30 år är värt mer än 10 kronor så skrattar jag dig rakt i ansiktet. Frågan i mig är Mr. Driller det bästa pusselspelet, för det är det roligaste. Mr. Driller är bäst eftersom det baserar sig på konceptet av att vi bor på planetära kroppar med en gravitationell mittpunkt som vi kan gräva oss mot. För egentligen är det något alla fattar, så det är inte att matcha färger, det är att gräva i sandlådor och inte krossa till döds. Gilla, kommentera, prenumerera, betala min Patreon. Förlåt för att jag inte gjort video på ett tag. Det här kommer inte alls vara överflödig information och retroaktivt. Det här är ju fan 1 april-videon. Den är retroaktivt överflödig imorgon. Jag är sjuk, så förlåt att videon suger att inte efterriktigt hörde min röst att jag är sjuk. Här är några ikoner ni kan klicka på som mitt YouTube redan tryckt upp flera ansikten på innan videon tar slut. Faktiskt skulle jag heta mig själv. Jag är auktoriteten, jag bestämmer. Och att det blåser mycket betyder att den videon är osteriös och bara skitsamma. Det här är en perfekt pusselspelsvideo.